Retard Epic Meat. Den bara dog. What? Ja, oh, just det, stoppat tanken. Nej, okej. Okay. Fan, jag fick det på film också. Fitta. Alltså, jag gillar... Nej. Nej, nej. Det är inget bra sånt här. Tack! Han är pepp! Har vi rodd exposed? Tja! Hår i silvertejpen! Hallå! Jag tog sönder min färg! Allt var bara PR-stund! Det var en PR-stund! Nej, vi har schyssta polare som fan hjälper mig när jag behöver. Det är fan räddningen. Den dö. Den dö. That's a cool bike! Make you NGK? Yeah, no, what? Yeah, I know! You're awesome! Thank you! Yeah, I follow you. Like, Sumo Units, you're the best, dude! You're awesome, dude! But where's the other guys? Where's the other guys? In Germany! obviously, yeah! Yes! Cool! Sumo Unit, yeah! They're awesome! If you don't follow them, dude, you should follow them! Yo! Hallå, jag träffade precis några från Tyskland. Börjna framför alltså bara. Ja. Det ser så jävla fint ut. Så måste jag hitta han som har nycklarna till vår bil. Jag vet inte. Alltså störtar du med 14-åringarna? Hallå, hur gammal är du? Vadå, testa och sitt på den då. Grejen är, du, hur du normalt sett du står med en sån här, du står aldrig med båda fötterna i, utan du har liksom en fot, ja precis, det är typ så allt man alltid står. Jag kan inte stå så här på kroppen. Ja. Selfie! För det... Har vi klarat eller? Ni åkte ifrån Lappland. Va? Ni åkte ifrån Lappland. Vi? Ja. Jo. Ursäkta. Ja. Lappland. Men varför är inte ditt outfit? Mm. Matchar min outfit? Något. Nej. Du har lite mycket bak bara tycker jag. Ja, men det... Det är alla mina sponsorer. Vilka då? Det är så här det går till när man köper hoj. Va? Det är så här det går till när man köper hoj. Man sitter på dem. Ja. Ja. Jag måste ju ha en låg här. Grejen är sån, man kan ju sänka såna här. Ja, men jag har inte sänkt. Nej, alltså det är, man lämnar in den på verkstad och bara säger sänk, de bara det, man kan ju sänka bilar, man kan sänka såna här också. Har du inte hört det, hem och sänk? Okej. Jo, precis. Vad sa du? Så, Sumo Stockholm. I am the one, the way your son don't need. Den är mjuk! Nej. Jag tycker vi matchar i färg ganska bra. Ja, det är bra för synligheten. Det är det. Det är bra för synligheten, den färgen. Det är det att ha en ljus hjälm eller en liksom, sån här färghjälm, det är bättre än en svart hjälm. Ja, absolut. Helt klart. Man måste synas på vägen. Mm. Grejen med den här tröjan, folk tror att det är en polis. Ja, men det är det inte.
Inte? Nej. Du kanske är sån där hemlig polis? Nej, det här är MC-klubben. BMW, aha! Ja, BMW, cool. MC-klubben. Cool. I'm filming you, filming me, filming you! Här har vi! NTK exposed! Du, vi måste filma några wheelies. Men däcken borde ha Alltså helvete, jag orkar inte med det här! Alltså... Drummer.